Välkomna tillbaka. Vi ska prata om ett mycket angeläget ämne, nämligen psykisk ohälsa hos unga människor. Och det ser ju ut och talas väldigt mycket om att det ökar hela tiden. Det är ett år sedan Avicii dog. och eh, Han var bara 28 år gammal och hade länge talat om sin psykiska ohälsa. Till slut orkade han inte längre. utan tog sitt liv. Eh, nu, eh, alltså Den 10 april i år så släpptes låten S.O.S. postumt. Hans vänner har fortsatt. att ihop det här. Och de här de Pengarna ska gå till en stiftelse som vill hjälpa unga människor som mår så här dåligt. Vi ska bara höra lite grann ur den här låten. Can you hear me S.O.S. Help me put my mind to rest Two times click in a matting low A pound of wee and a bag of blow I feel your love, pulling me up from the underground I don't need my drugs, we could be more than just part-time lovers Ja, Avicii eller Tim Berling som alltså tog sitt liv men som länge hade mått psykiskt dåligt och återigen så aktualiserades den här frågan. Hur förhindrar man att det här händer? Hans liv kommer också bli en bok och den släpps under 2020. Och Pengarna går också till Tim Berlings Foundation som alltså försöker nu se till att man får fram både forskning och hjälper unga människor som befinner sig i den här situationen. Jag har bjudit in Simon Kjöga, psykiater. Vi har pratat mycket om det i det här programmet. Mm. Den här psykiska ohälsan bland unga människor. Ökar den? Det är en väldigt bra fråga. Man kan säga att Det finns tendenser i samhället som pekar på att den ökar ganska kraftigt. Till exempel när det gäller Tillgängligheten till antidepressiv behandling Där har de sista 10 åren. Om man tittar på rapporterad oro och ångest i samhället så, sedan så har unga personer fyrdubblat som rapporterar att de faktiskt har 80-talet. Från ungefär 10 till 40 av unga beskriver att de har oro och ångest. Så å ena sidan så har vi mycket som talar för att det är en kraftfull ökning. Å andra sidan så finns det en del saker som pekar på att det kanske inte är riktigt så. allvarligt. Om man nu tittar på statistik så säger ungefär tre fjärdedelar av unga att de har god psykisk hälsa eller gott psykiskt välbefinnande. Och Två tredjedelar ungefär säger till och med att det är härligt att, att leva livet. Och 99 tror på framtiden. att... De kommer att få det bra. det mm. det är två delar i det här. Å mm. ena sidan har vi en stor andel av unga personer som beskriver gott psykiskt välbefinnande. Å andra sidan har vi också vissa data som talar för en ganska mm. Sen är det väl det också att Man öppet talar om det på ett sätt som man inte gjorde förr. För kanske man gick för sig själv eller höll det inom sig. Eh, till och med såg det som att eh, det är en del av livet. och så. Nu går man och söker hjälp direkt. Precis, så jag tror att det där är ju en förklaring till att vi har den här konfliktfyllda rapporteringen lite. Att å ena sidan då så har vi en kraftfull ökning och å andra sidan har vi mycket som talar för att det inte är en ökning. Och förklaringen till är helt enkelt att tillgängligheten till psykiatriska insatser har förbättrats. Och också stigmat har minskat när det gäller att prata om sin egen psykiska ohälsa. Och det gör att fler kommer att söka vård också få vård. Och Då kommer ju fler naturligtvis att initiera läkemedelsbehandling. initiera psykoterapeutiska behandlingar. Är det en risk att det blir för mycket? av Det Jag tror att det är den andra aspekten. här. Vi har ju sett det, det som många beskriver som en i viss mån. Det vill säga att Fler och fler personer får diagnosen. Mm. Och Det här är både bra och dåligt. skulle jag säga. Eh, å ena sidan så är det naturligtvis inte bra att personer som inte ska ha behandling får behandling. Å andra sidan har man nu sett att vissa till exempel Läkemedelsbehandlingar som tidigare bara gavs till väldigt svårt sjuka personer mm. också är värdefulla för personer som har lite mildare symptom. Det ställer stora krav på dig och dina kollegor mm. att kunna verkligen urskilja vad som är vad här och vad som är en del av livet, om man nu kan säga så. Det är ju självupplevt, det här, så det är svårt att säga att Nej, men du är inte så deprimerad som du tror. Det är väldigt svårt att säga till en här människan. Ja, det är väldigt svårt. Och Som kliniker skulle jag säga att det är nästan den största utmaningen man har. På sätt och vis är det lättare att initiera en behandling för då har man ju på sätt och vis en lösning på problemet. Det Är det mycket, mycket svårare för mig som kliniker att berätta för någon som sitter framför mig som, som vi gör här att de svårigheter du möter nu och som du upplever, de kan inte hjälpa dig med? Nej, det ja. går det över. Ja, det går det det över. Rådet det det rådet kanske som finns är... andra insatser som ja. är, är mer förelagda. Ja. För att Det är lätt också för en läkare att ta till läkemedel. Tänker jag. Jag tror att tänker Det är lätt för mig eh, som läkare att ta till läkemedel och andra mm. insatser. Men det är också så att vi ser att det moderna samhället allt lättare använder sig av en slags medikalisering. Det vill säga att utmaningar i livet som vi alla upplever är vi väldigt snabba på att sätta en diagnos på och mm. förklara som ett medicinskt problem. Hur ska man hitta rätt i det här? Då? Jag tror, eh, som man kanske alla tidigare har sagt, att vi vuxna behöver vara mer närvarande för unga, både som goda exempel men också att finnas där som ett bollplank. och, ge stöd och råd mm, ha en pågående hela tiden dialog. För Om vi tar Avicii, som ju hela världen har följt, eller Tim som ju mådde dåligt, och utifrån sett så hade han allt, kan man tycka. och mm. också Både föräldrar och en oerhört framgångsrik karriär. Mm. Men inuti? Funkar, var det inte så? Nej, och det där är ju återkommande, att de saker som vi tror att vi blir lyckliga av som framgång och hög inkomst och så vidare, det har vi kunnat visa att det blir man generellt sett inte så mycket lycklig av. Det är andra saker som behöver komma till. Om man fångar upp en ung människa tidigt eller i tid, har man större chanser då? Absolut. Så det är lite tveeggat här. Å ena sidan så ska vi inte medikalisera svårigheter Nej. för tidigt. För jag tror personligen att många av de svårigheter man möter som ung det är egentligen en möjlighet att utvecklas, att lära sig hantera de här svårigheterna. Å andra sidan så vet vi också att när det gäller mer allvarliga psykiatriska syndrom då är det väldigt värdefullt att komma in tidigt och sätta in olika former av behandling. Mm. Jag tänker hur mycket man kan göra från vuxenvärlden. Föräldrar talar du om, skola, kanske andra viktiga vuxna. Mm. Att förbereda människor, för mm. unga människor, på livet. för att Ibland får man en känsla av att det nästan blir en smitta på sociala medier. Mm. Jag mår så dåligt. Mm. Nej men Jag tror du har rätt. och Det där är ju en, ytterligare en komponent som man har diskuterat. Är det så att någonting har hänt i det moderna samhället som gör att det är större risk att utveckla psykiska sjukdomar eller psykisk ohälsa. Och två saker som diskuterats är ju att arbetsmarknaden har förändrats. Det ställs andra krav på unga personer som ska in på arbetsmarknaden idag än för 10-20 år sedan. Och det andra är den teknologiska utvecklingen med introduktionen av digitala medier, sociala medier och så vidare. Så det har hänt en del saker som sannolikt gör att pressen har ökat för unga personer. Mm. Det här är en jättestor fråga och jag tror att det är många, många inte minst föräldrar, kanske kompisar, syskon till någon man ser, mm. eh, blir allt mer inåtvänd och mår allt sämre. Eh, det har ju ofta berättelsen om, om Avicii har ju varit precis en sån berättelse. Mm. Och så står man ganska maktlös. Mm. Vad, säger, vad tycker du man ska göra? Ja, det som är positivt är att man kan göra väldigt mycket. Man kan göra saker proaktivt och man kan göra saker reaktivt. Det säga proaktivt så kan man ju satsa på att bygga ut till exempel kommunala resurser, stöd för unga både i skola och andra situationer. På ett individuellt plan så kan vi lära unga att hantera svårigheter, att helt enkelt bli bättre på problemlösning som många saker i livet faktiskt handlar om. Och reaktivt så kan vi naturligtvis bygga ut den psykiatriska vården. Även om det har förbättrats så är det ändå så att i många delar av Sverige är tillgängligheten väldigt låg för barn och ungdomspsykiatriska mm. insatser. Du, vi ska eh, återkomma många gånger till den här frågan, för den är ju väldigt stor. Och angelägen. Men vi har också ett tema som handlar om IS i Sverige. Mm. Och idag har vi fokuserat på barnen som finns kvar eh, i flyktingläger som då inte har valt sina föräldrar, som är terrorister. Eh, jag tänker lite grann också grann på den här den berättelsen om... Som vi hörde i början här. Det är en glad partytjej, eh, som familjen beskriver henne, som väldigt snabbt radikaliserar bestämmer sig utan att de vet om det åker ner till Syrien och dör där. sen. Mm. Hur kan det gå så snabbt? Ja, men det är svårt för mig att uttala mig om hennes specifika fall. förstås för det finns ju stora individuella skillnader. Men om man tittar mer övergripande så kom en rapport från Barnombudsmannen 2018 som beskrev egentligen vad egentligen grogrunden är för den här typen av radikalisering. Och mycket handlar om att man känner ett utanförskap, att man har en bristfällig tilltro till framtiden. Och I vissa fall beskrivs den här rapporten hur unga berättar att de eh, känner sig utanför, eh, men också de facto är utanför för att man kanske har medverkat i kriminalitet som man har i belastningsregister och så vidare. Så man har inte ens möjligheten att inlämma sig i samhället. Fast alla som är, är, går arbetslösa, de blir ju inte terrorister? Nej, alla blir ju inte det, men det är naturligtvis en ökad risk mm. för att eh, exponeras och mm. Påverkas här typen mm. av –Och Jag tänker också på de barn som då kommer hit. Mm. Vad eh, tror du att de bär med sig för minnen när de är små som gör att det här kan också bli något som följer dem i livet? Ja, men det är en viktig poäng. För många unga som har varit med i krig så sätter det ju, eh, djupa spår. Naturligtvis. Man kan säga att egentligen allting som vi är med om präglar i vår personlighet på ett eller annat sätt. Man har visat att omkring hälften av alla barn som exponeras för krig utvecklar PTSD-symptom, mm. det vill säga posttraumatisk stresssyndrom, med allt vad det innebär. Hälften av dem blir bättre spontant kan man säga, men andra halvan har behov av olika insatser. Mm. Så att och väldigt små barn kan ha omedvetna minnen med sig också? Ja, minnet är ju, alltså hjärnan är ju otroligt fascinerande mm. och komplex förstås. Men om man tittar på hur minnet fungerar så finns det ju två typer av minnen. En typ av mer motoriskt minne och en som handlar mer om konkret kunskap mm. så att säga. Och den kunskapen kan vara antingen i form av att man kan saker utan till. Men det som man ofta tänker på det är det här episodiska minnet. Att man kommer ihåg saker man har varit med om. Mm. Och där har man ju sett att unga personer kan forma den här typen av episodiska minnen. Kan komma ihåg händelser man har varit med om. Men det fascinerande är att någonstans vid sju års ålder så händer någonting som gör att man faktiskt tenderar att börja glömma saker mm -hmm. som varit med om som ung och sen får man då lättare att bilda nya minnen efter sju och års kanske år. glömma de minnen som man behöver glömma för att orkera. Ja, det dyla. kanske är så att det här. Mm. Sen har du här försvar. också taktila minnet. Ja, visst. Absolut. Som det man, finns många typer av minnen. som är väldigt tidigt minne. Mm. Du eh, Simon, tack för att du kom hit. Absolut. Och eh, två stora frågor som får anledning, anledning att komma till verkligen.